Välkomna allihopa till det här bibelstudiet i den här gemenskapshelgen med temat hopp och liv som vi ordnar över Zoom. Albert Häggblom kommer att ha bibelstudium med temat den bibliska församlingen. Och som sagt, om man vill fråga eller kommentera så kan man använda chatten. Och det här är som sagt är öppna samlingar. Man kan delta i en samling, man kan delta i flera. Alla om man så vill ha möjlighet. Och nu ser jag på mitt papper att jag har ungefär vad jag hade tänkt säga som inledning. Ja, en sak till ska jag säga. Vi kommer att under den här samlingen ta upp en kollekt. För den som vill vara med och stödja evangelieföreningens yttre mission. Så finns det möjlighet att göra det via MobilePay. På nummer 83603. Jag kommer att sätta den här nummern i chatten sen. 83603. Vi kan förenas i bön innan vi ger över åt Albert. Herre, tack att vi får samlas kring ditt ord på det här sättet. Att det finns den här möjligheten. Vi ber om en välsignad stund tillsammans med varandra så här och tillsammans och inför ditt ord. Kom Herre och välsigna Albert, här som han ska bära fram, oss som lyssnar. Vi ber att du tar hand om tekniken så att allting fungerar. I Jesu namn, amen. Så ger vi över åt Albert. Varsågod. Tack. Och god eftermiddag till allihopa. Jag har som tema, ja, jag ska sätta igång den här, en sån där PowerPoint-presentation också. Sådär, den bibliska församlingen. Den bibliska församlingen är ett temat för det här passet som vi ska ha nu här klockan 16 idag. Och jag kommer i första hand att hålla fokus på Efesierbrevet. Efesierbrevet är ett av de nytestamentliga breven som talar mycket om församlingen. Men jag gör också en del utvidgningar till andra bibelböcker. Men utgångsläget är Efesierbrevet. Och i Efesierbrevet så finns det flera ord för församling. Och vi ska titta på några sådana ord. Och de här orden kommer också sen att utgöra de här strukturen för det här bibelstudiet. Ett ord som återkommer flera gånger är det heliga. Det heliga, det kännetecknar i Efesierbrevet, men också i övriga Paulus brev, det kristna. Och liksom det kristna tillsammans som är församlade, det är heliga för församlingen. En sammanslutning av människor som tror på Kristus. Och ja, vi återkommer till bibelord på det här. Sen har vi ordet församlingen på grekiska ekklesia. Och det är ett ord som återkommer nästan 10 gånger i Efesierbrevet, så det är snabbt räknat. Så det är ett vanligt ord, och det är det ordet som vi svenska oftast då översätter med församlingen. Sen har vi ordet Guds familj, som är ju en bild vi kan tänka på våra familjer eller familjer överlag, och som kristna är vi en del av Guds stora familj. Och det är också ett tredje ord som finns i Efesierbrevet för den kristna gemenskapen, församlingen, kyrkan. Och så har vi några ord som är på samma
inom samma liksom metafor, ett heligt tempel eller en Guds boning eller Guds byggnad. Den här bilden är då från ett byggarbete, och med den bilden försöker Paulus måla församlingen och församlingens olika dimensioner. Och sen har vi då ordet Kristi kropp, eller bara kroppen. Och där igen så är det från människokroppen som utgör en sån här bild för att förklara vad församlingen är och vad församlingen gör och hur den hålls ihop. Så i Efesierbrevet har vi då åtminstone de här orden eller begreppen som syftar på den kristna församlingen, alltså det heliga, och sen församlingen, grekiskan ekklesia. Sen har vi Guds familj, ett heligt tempel, Guds boning, Guds byggnad, och sen Kristi kropp. Och vi ska nu se lite djupare på de här, alla de här orden och vad de kan lära oss om församlingen och hur den bibliska undervisningen om församlingen ser ut. Jag ännu kan nämnas att åtminstone 26 gånger i Efesierbrevet så nämns församlingen explicit. Och det är ju då bara 6 kapitel i det här Efesierbrevet, så det är väldigt frekvent. För det första då kan vi konstatera att församlingen är helig. Församlingen är helig. Och det är genast i början av Efesierbrevet, i första kapitlet och första versen kan vi läsa: från Paulus, genom Guds vilja, Kristi Jesu apostel, till de heliga som bor i Efesus och som tror på Kristus Jesus. Till de heliga som bor i Efesus och som tror på Kristus Jesus. Helig betyder avskild, att vara annorlunda, ställd åt sidan för att tjäna Gud. Och när vi tror på Kristus Jesus så är vi avskilda. Vi kan säga också att vi är ställda åt sidan för att tjäna Gud. Vi är lite annorlunda på vissa sätt. Vi har tillräknats Kristi Jesu helighet som genom tron på Kristus. Den har blivit vår, en tillräknad helighet som är vår. Och den här heligheten innebär också en renhet, och att vi kan ha gemenskap med Gud som är helig. I vers 4, eller jag läser kanske från vers 3: välsignade vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader, som i Kristus har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse, liksom han innan världens grund blev lagd har utvalt oss i honom för att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. Heliga och fläckfria, alltså syndernas förlåtelse, en renhet inför Gud. Det har Gud från evighet utvalt oss i Kristus till att vara. Det är väldigt stora ord och djupa ord som Paulus här skriver. Och vidare, om vi hoppar till det femte kapitlet, där det också talas om församlingen. Där sägs: ni män, älskar era hustrur så som Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den, för att helga den, sedan han renat den med vattnets bad i kraft av ordet, och föra fram församlingen inför sig i härlighet, utan fläck eller skrynklare annat sådant. Helig och fläckfri skulle den vara. Så den här heligheten som församlingen äger, den har den fått genom det kristna dopet. Vi har renats genom vattnets bad i kraft av ordet. Dopet är ett sakrament, det är ett nådemedel. Det är vatten i förening med Guds ord på grundval av Kristi instiftelse. Som blir ett renande vatten där vi ges förlåtelse,
där vi tillräknas Kristi helighet, renhet och rättfärdighet, och vi är då fläckfria, utan fläck, utan skrynkla, utan något slag av orenhet. Vi är heliga i Kristus. Församlingen är helig, så säger Efesierbrevet. Och den här heligheten som församlingen äger och har, den får också följder. Och i Efesierbrevet, liksom i alla de nytestamentliga breven, så förmanas vi också till att leva heligt, att leva ett helgat liv. Det här ser vi ofta just i brevlitteraturen, att först målas det upp för oss vad vi äger och har i Kristus, och sen uppmanas vi att då ni har fått allt det här som en gåva av nåd, så lev också i det. Och vi ser till exempel i femte kapitlet: men otukt och all slags orenhet eller girighet ska inte ens nämnas bland er. Det anstår inte det heliga. Inte heller passa sig fräckt och oförnuftigt prat eller tvetydigt skämt. Tacka istället Gud, och så vidare. Så vi ska leva också ett helgat liv när vi en gång har blivit heliga och helgade i Kristus. Så det var det första jag ville lyfta fram utifrån Efesierbrevets undervisning, att församlingen är helig. Vidare, för det andra, så är församlingen utvald och avskild. Och det här har med heligheten också att göra, att vara liksom tagen åt sidan, helgad för något syfte. Men det finns då ett annat ord som används, och det är just ordet för församling, det här ekklesia. Och bakom det ordet finns ett verb, ekklego, som betyder att utvälja eller att kalla ut ur. Att kalla ut ur. Vi läste redan i första kapitlets fjärde vers att Gud har utvalt oss i honom, i Kristus, före världens skapelse. Där har vi verbet ekklego i grekiskan, att utvälja. Vi är utvalda i Kristus. Och utifrån det här då, så får man det här ordet, verbet, så får man ett substantiv, ekklesia, som betyder att vara kallad ur någonting. Och den här bilden, bakgrundsbilden, är från Gamla testamentet. Israels barn, Israels folk, som levde i slaveri i Egypten. De levde både i ett fysiskt slaveri, men också i ett andligt slaveri. De hade börjat också följa Egyptens avgudar. Och dem kallade Gud ut ur Egypten för att de skulle bege sig ut i öknen och fira gudstjänst åt Gud. Alltså Israels folk kallades ut ur syndens slaveri och ut ur det yttre slaveriet till att leva ett gudstjänstliv och att leva inför Gud och ära Gud med sitt varande och liv. Och mot den här bakgrunden så är den nytestamentliga undervisningen den att den kristna församlingen är kallad ut ur världen. Ut ur den Guds bortvända, Guds fientliga världen, till att leva i gemenskap med Gud och med varandra. Och i Nya testamentet så ser vi att det här ordet församling används på lite olika, vad ska jag säga, storlek eller nivåer eller så. Dels så talar man om ekklesiaförsamlingen då man menar den hela den världsvida universella kyrkan. Till exempel då i Efesierbrevet kapitel 1 och vers 22. Allt lade han under hans fötter, under Kristi fötter. Och honom som är huvudet över allting, alltså Kristus, gav han åt församlingen. Och där är det uppenbart att Paulus har
den universella kyrkan i åtanke då han talar om församlingen. Kristus är given åt hela kyrkan. Och ett annat bibelord på det här är ju till exempel då Matteus evangeliets 16 kapitel, där Jesus talar till Petrus och säger: du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min församling, och helvetets porta ska inte få makt över den. Där talas också om den världsvida kristna kyrkan som Kristus bygger, och som helvetets portar inte ska få makt över. Men så kan man också använda det här ordet på en lokal kyrka som finns på en ort. En grupp kristna på en geografisk ort. Och i Matteus evangeliets 18 kapitel är ett tydligt sådant sammanhang, där det handlar om att om en broder har begått en synd, så sägs det då att man ska först enskilt ställa honom till svars mellan fyra ögon. Sedan, om det inte hjälper, ska man ta en eller två andra och försöka tala brodern till rätta. Men om man inte lyssnar, så ska man ta honom till församlingen eller säga ut det i församlingen. Och då kan det ju inte vara fråga om den universella kyrkan, utan det är om den lokala församlingen där man då finns. Så används också det här ordet. Och så kan vi också konstatera att för det tredje att det här ordet församling också kan användas om små sådana husförsamlingar eller där man samlas i olika hem. Paulus hälsar ofta till de kristna som kommer samman i dens och dens hem. Det kunde vara små gemenskaper som också får kallas församling ibland. Så församling, den kan vara en stor organisk gemenskap världsvid. Det kan vara en lokal församling, kyrka, lokal grupp kristna, eller det kan vara en mindre grupp, en husförsamling av varierande storlek. Och här är, som jag redan sagt, så är kopplingen ganska tydlig till församlingens helighet. Att vi är utvalda till att vara heliga och till att höra ihop med varandra och med Gud, treenig Gud. Och det sägs då, som jag redan sa, att Kristus är given åt församlingen. Han är församlingens huvud. Då lånar jag redan ett ord från en annan bild. Han är församlingens grundval. Han är den som håller ihop och är församlingens centrum. Och genom församlingen så vill Gud att göra sin vishet känd för hela världen, också för andevärlden. Så sägs det i Efesierbrevet kapitel 3, vers 10. Så skulle Guds vishet i sin mångfald nu genom församlingen göras känd för härskarna och väldigheterna i den himmelska världen. Och församlingen ska i allt ge Gudfadern ära. Honom, Gudfader, tillhör äran i församlingen och i Kristus Jesus genom alla släktled i evigheternas evighet. Amen. Och Kristus är då den som är församlingens huvud, 5:23, och den som ger näring och sköter om församlingen, kapitel 5:29. Och vidare så sägs om församlingen att församlingen håller Kristi ord. Församlingen håller Kristi ord. Och det står också i Efesierbrevet 5 och kapitel 24 att församlingen underordnar sig Kristus. Församlingen underordnar sig Kristus. Och det betyder att församlingen håller Kristi ord, tar till sig Guds ord, Kristi ord, och låter det prägla ens tankar och sinne och synpunkter och ståndpunkter och så här. Man underordnar sig Kristus och Kristi ord. Och det här
är ju någonting som är väldigt ofta liksom förekommande i Bibeln också i övrigt och grundläggande. Vi kan se till exempel i dop och missionsbefallningen i Matteus 28. Gå ut i hela, åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till mina lärjungar. Döp dem i faderns och sonens och den helige andes namn. Och lär dem att hålla alla de bud som jag har befallt er. Lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Eller alla bud i en tidigare översättning. Att hålla och hålla betyder, grekiskan stärin, betyder att hålla fast vid, att bevara. Att inte slarva bort, inte försumma, utan bevara det, hålla fast vid det, vakta på det. Så att man tappar bort någonting av Kristi ord. I den betydelsen hålla. Och så säger också evangelisten Johannes uttryckligen. Den som har mina bud och håller fast vid dem är den som älskar mig. Enligt Johannes kapitel 14, vers 21. Alltså, om man älskar Kristus eller inte, det vet vi av. Om man har Kristi bud och håller fast vid dem. Väldigt viktigt, tycker jag, särskilt i vår tid att betona att församlingen håller fast vid Kristi ord, bevarar Kristi ord, är måna om att föra Kristi ord vidare, alla hans bud. Och i Efesierbrevet, för att styrka det också med det brev som vi framförallt nu undersöker, så kan vi titta på kapitel 4 och vers 14 framåt. Vi ska då inte längre vara barn som kastas hit och dit av vågorna och som förs bort av varje vindkast i läran när människorna bedriver sitt falska spel och i sin list förleder till villfarelse. Vi ska istället i kärlek hålla fast vid sanningen och i allt växa upp till honom som är huvudet, nämligen Kristus. Från honom får hela kroppen sin tillväxt. Så byggs kroppen upp i kärlek och den fogas samman och hålls ihop genom det stöd som varje led ger, allt efter den kraft som är utmätt åt varje särskild del. Så det är väldigt viktigt att hålla fast vid Kristi ord. För det är då som kroppen, församlingen, byggs upp. Det är då som församlingen, och liksom den enskilde kristne också, får näring och får växa upp till Kristus. Det är just när vi håller fast vid Kristi ord. Sen vidare går vi till följande begrepp i det där var lite om församlingen, begreppet församling. Nu går vi då till det här med Guds familj. Och rubriken har jag satt här då, att Guds familjemedlemmar, medlemmarna i Guds familj älskar varandra. I Efesierbrevets andra kapitel och vers 19 sägs det att därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare tillsammans med de heliga och medlemmar i Guds familj. Vi, i det här sammanhanget så talas om de judekristna och de hedna kristna. Alltså hedningar, alltså de som icke är judar till sin börd. Så är alla medlemmar i Guds familj likvärdigt. Genom det kristna dopet och tron så hör vi, är vi ett. Vi hör samman i som medlemmar i Guds familj. Vi hedna folk, vi är inte längre gäster och främlingar, utan vi har fått inympas, vi har fått bli en del i Guds familj, där vi är medlem på samma villkor som det judiska folket, som det judiska som folk som, eller människor som tror på Kristus.
I andra, eller i fjärde kapitlet, i vers 2 framåt, så sägs att var alltid ödmjuka och milda, var tålmodiga och överseende med varandra i kärlek. Gör allt ni kan för att bevara fridens, andens enhet genom fridens band. Som medlemmar i Guds familj ska vi ha överseende med varandra. Vi ska vara tålmodiga, ödmjuka och milda. Vi ska göra allt vi kan för att bevara andens enhet genom fridens band. Så här lärs det i Efesierbrevet, och det finns mycket, ja, det fortsätter det här textsammanhanget här också. Det är en kropp och en ande, liksom ni kallades till ett hopp, det som tillhör er kallelse. En Herre, en tro, ett dop, en Gud, som är allas fader, han som är över alla, genom alla och i alla. Så det är viktigt att bevara andens enhet, och därför ska vi älska varandra och göra allt vi kan för att bevara den här enheten. Och nu vill jag låna lite andra texter också för att exemplifiera och måla upp den här kristna kärleken som vi kallade till. I första Johannesbrevet så skriver Johannes, som brukar kallas för kärlekens apostel: mina älskade, låt oss älska varandra, för kärleken kommer från Gud. Var och en som älskar är född av Gud och känner Gud. Den som inte älskar har inte lärt känna Gud, för Gud är kärlek. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Mina älskade, om Gud har älskat oss så högt, är också vi skyldiga att älska varandra. Ingen har någonsin sett Gud. Om vi älskar varandra förblir Gud i oss, och hans kärlek har nått sitt mål i oss. Och det här är ju en rik text, men om vi har fokus på den kristna kärleken, så framställs ju Guds kärlek i Kristus här som en förebild för vår kärlek till varandra. Då Gud har älskat oss så högt att han har förlåtit oss allt, så ska också vi älska så att vi också förlåter andra och varandra. Och liksom Gud i Kristus har utgett hela sitt liv för oss, så också vi som kristna kallar det att utge våra liv för varandra, för våra medkristna. Det är inte bara vackra ord och fromma tankar som vi kallar det till, utan kanske än mer liksom praktisk kärlek och en utgivande kärlek i handling. Och när vi övar oss i sådana handlingar, så kan det hända att också tankarna och känslorna eventuellt kan följa med småningom. Men det här fokus är på den här utgivande kärleken. Vidare, det här, nu är vi hos evangelisten Johannes i det här hans evangelium, kapitel 13. Ett nytt bud ger jag er, det är då Jesus här som säger, ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Och det är värt att notera det här sammanhanget till den här texten. Det här säger han strax efter att han först hade tvättat sina lärjungars fötter där på skärtorsdag kväll, för att han ska lida och dö för dem. Så gör han slavgörat och tvättar sina lärjungars fötter. Och då säger han att så som jag har gjort, jag har gett er ett exempel som ni ska följa. Och jag ger ett nytt bud. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Och här så
sägs då också att den här kärleken till varandra, så det är också någonting som märks utåt och fungerar som en dragningskraft in i den kristna gemenskapen. Den är ett vittnesbörd för världen och för andra människor. Och det sägs också i följande text, som är då en text av Paulus i första Thessalonikerbrevets fjärde kapitel. Där skriver Paulus så här: när det gäller syskonkärleken behöver vi inte skriva till er. Ni har ju själva lärt er av Gud att älska varandra. Och den kärleken visar ni alla bröderna i hela Makedonien. Men vi uppmanar er bröder att göra det ännu mer. Sätt en ära i att leva lugnt och sköta ert och arbeta med era händer så som vi befallt er, så att ni väcker respekt hos de utomstående och inte behöver sakna något. Här är också nästan kärleken, syskonkärleken i Guds familj. Det uppmuntras vi och uppmanas vi att ännu mer överflöda i. Och då väcker det också respekt hos utomstående och blir ett vittnesbörd för andra. Och ännu ett par ord på det här, ett par bibelord. Jesus säger i Markus evangeliets 10:e kapitel, där lärjungarna först har tävlat om vem som ska vara störst och vem som ska ha de viktigaste platserna i Guds rike, så säger Jesus: nej, den som vill vara störst bland er ska vara de andras tjänare, och den som vill vara främst bland er ska vara allas slav. Människosonen har inte kommit för att bli betjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Och i Romarbrevet 12: älska varandra uppriktigt, avsky det onda, håll fast vid det goda. Var innerligt tillgivna varandra i syskonkärlek, överträffa varandra i ömsesidig aktning. Låt oss därför sträva efter det som tjänar friden och den ömsesidiga uppbyggelsen, sägs då ännu i det 14:e kapitlet. Och jag kunde ta fram många, många fler texter. Den här syskonkärleken bland kristna är någonting som betonas gång på gång på gång. Och det är som sagt inte i första hand fråga om känslor och fromma tankar, utan det är om att visa aktning för varandra, att överträffa varandra i ömsesidig aktning, att försöka hålla sams med alla så långt det kommer an på oss, försöka värna om enheten, det som tjänar friden, det som tjänar uppbyggelsen, och vi uppmanas till tålamod och till goda gärningar och så vidare och så vidare. Det var det tredje, det var det här familjebegreppet i Efesierbrevet innebär för församlingen, den kristna församlingen. Så för det fjärde och näst sista punkten, så är det förkunnelsen som uppbygger församlingen. Förkunnelsen uppbygger församlingen. Och orden nu som jag tänker på i Efesierbrevet, det är de här orden som handlar om församlingen som en byggarbetsplats, ett tempelbygge, eller att församlingen är en Guds byggnad. Och då är det förkunnelsen som uppbygger församlingen. Vi ska titta på det här. I Efesierbrevets 2:a kapitel sägs så här: ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. Genom honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. I honom blir också ni uppbyggda till en Guds boning genom anden. Och här är byggnadsarbete på gång. Kristus är hörnstenen, och det kan betyda lite olika, eller två olika saker. Det här, man byggde ju i sten ofta på biblisk tid i den här delen av världen som där Bibeln skrevs. Och hörnstenen, det var dels den här fundamentet, eller man kunde ha hörnstenar som var en del av den här grunden som var
viktiga för ett bygge. Men sen hade man också en annan hörnsten, och den hade man där i nocken på liksom, lite som en takås då vi bygger i trä. Men man hade som en kilad sten som höll ihop hela takkonstruktionen. Och det här den Kristus är liksom där i botten, i grunden, men han är också där i den som håller upp hela taket och hela huset som en hörnsten. Så genom Kristus så hålls hela församlingen ihop. Den här bilden finns då också till exempel i första Korinthierbrevets tredje kapitel. Och i det sammanhanget så sägs att en förkunnare så lägger grunden. Jag tror jag ska ta fram det där kapitlet. Där talas om hur om Paulus och Apollos och andra tjänare. Och Paulus säger att han planterade. Det gjorde han genom att förkunna Guds ord. Och Apollos vattnade. Och det gjorde Apollos också genom att förkunna Guds ord. Och sen kanske ytterligare någon förkunnar och på det sättet vattnar. Men det är Gud som ger växten. Och så allt är då Guds verk. Men det är genom förkunnelsen som församlingen byggs upp. Och de troende, de kristna, är då byggmaterialet. I första Petrusbrevet kapitel 2 så talas om att vi som levande stenar ska låta oss fogas in i det här kyrkbygget, församlingsbygget. Vi är liksom det här byggnadsmaterialet, vi troende. Och så kommer då de här nådegåvorna in som byggnadsredskap och verktyg. Det behövs gåvor i Kristi kyrka för att vi kristna ska hitta, eller för att Gud ska kunna forma oss och jämka oss samman så att vi får vår givna plats i församlingen. Och i det arbetet så använder Guds ande av gåvor, nådegåvor som vi människor brukar. Och då vi är så här långt så är det, vill jag ta fasta på ett teologiskt begrepp som heter det allmänna prästadömet. Och jag vill lite säga om någonting om hur vi får vara med och bygga upp Kristus kroppen. Och det allmänna prästadömet omtalas just där i första Petrusbrevet kapitel 2, vers 4-9. Det är ett av de viktiga bibelorden omkring det här. Kapitel 2. Kom till honom, den levande stenen, som visserligen är förkastad av människor men är utvald och dyrbar inför Gud. Och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap, som ska frambära andliga offer som Gud tack vare Jesus Kristus tar emot med glädje. Sen hoppar jag till vers 9. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Också uppenbarelseboken så talas om det här att vi är präster. Och det gäller alla kristna. Varje enskild individ, kristen individ, får likvärdigt frambära offer genom att både offentligt och enskilt tillbe och lovprisa Gud. Vi får be, vi får läsa Bibeln, vi får vittna, vi får förkunna. Ja, vi är kallade att vittna och förkunna. Och det gäller varje kristen. Vi är likvärdiga inför Gud. Och det är någonting av det som det här allmänna prästadömet handlar om. Och vi är också varje kristen individ är kallad att tjäna sina medmänniskor i en andlig offertjänst. Hebreerbrevet till exempel, kapitel 13,
och vers 6. Därför kan vi frimodigt säga, Herren är min hjälpare, jag ska inte frukta. Vad kan en människa göra mig? Ska vi se, kanske jag har fel. Ja, det var kapitel vers 16, ursäkta. Jag läste fel, jag läste vers 6, men det är 16. Och glöm inte att göra gott och dela med er, till sådana offer har Gud behag till. Vi kallar det som inom ramen för det allmänna prästadömet också att göra gott och dela med oss. Det är ett offer som Gud har behag till. Så vi är likvärdiga inför Gud som kristna. Principiellt, och det är väldigt viktigt. Men sen finns det också ett särskilt ämbete, ordets ämbete, som Efesierbrevet också lyfter fram i kapitel 4, vers 11. Och han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare för att utrusta det heliga till att bygga upp Kristi kropp. Så jag ska inte bli långrandig om det här, men principiellt är alla kristna liksom jämställda inför Gud. Men Gud har också instiftat ett särskilt ämbete, ett ordets ämbete, som först Kristus kallade apostlar till. Vi har ett apostlaämbete som omnämns några gånger, bland annat apostlagärningarna 1:25, talas om apostlaämbete, och Romarbrevet 5, första Korinthierbrevet 9:2, Galaterbrevet 2:8. Det handlar om att vara ett ögonvittne till Kristus, till hans, man har sett Kristus som uppstånden från de döda. Det är liksom viktigt för det här apostlaämbetet. Och vi har inte nutida apostlar, utan de fanns då på Jesu tid och strax därefter. Och nu finns då ett ordets ämbete som har ärvt en del av det här apostlaämbetet. Och inom ordets ämbete så finns som uppgifter som evangelist och församlingsherde och lärare. Och apostelgärningarna, ja, i Efesierbrevet läste vi just här att han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare. I apostelgärningarna 13 så kan vi också se hur församlingen i det här Antiochia, så genom handpåläggning avskilde då Paulus och Barnabas för en uppgift, en missionsuppdrag, och där så innan det så sägs då att i församlingen i Antiochia fanns då profeter och lärare. Det fanns de som hade varit ordets ämbete. Och det finns många fler bibelord på det här. Bland annat i första Timoteusbrevet 3 och Titusbrevet 1 så talar så också om lämpligheten, vem som är lämpad för att vara i ordets ämbete. Och de här ordets tjänare, det är då just bara tjänare. Vad är Apollos? Vad är Paulus? Skriver Paulus i första Korinthierbrevet 3. Jo, det är tjänare som för det till tro. Och det är med den uppgift som Herren har gett var och en. Alltså vi har i den kristna församlingen, vi har alla kristna har ett ansvar för förkunnelse, för det kristna vittnesbördet, för att göra gott, leva i diakoni. Vi har alla lika rättigheter att kunna be och tillbe Gud och ära honom och vittna om Kristus. Men vissa har också getts ett särskilt ämbete att tjäna i. Och när vi tjänar och vi tjänar i vare sig det här särskilda ordets ämbete eller vi tjänar som allmänna inom det ramen för det allmänna prästadömet som kristna, så tycker jag att predikaren 9:11 är intressant och också aktuell eller alltid aktuell. Där sägs så här att vidare såg jag under solen, det är inte de snabba som vinner loppet och inte hjältarna striden.
Inte heller får de visa alltid bröd, de kloka rikedom och de kunniga uppskattning. De är alla beroende av tid och tillfälle. Så vi behöver inte jämföra oss med varandra, vi behöver inte jämföra kristna ledare och med varandra eller med andra. Alla är beroende av tid och tillfälle och allt är bara en Guds nåd och Guds gåva. Vi får var och en tjäna i de uppgifter som vi har blivit givna. Och i de förutsättningar som råkar existera just när vi lever och är verksamma. Och vi ska vara trogen och trofast i den uppgift vi fått. För det sista och femte här nu då ännu. I Kristuskroppen så bidrar då alla med olika nådegåvor. Och jag fortsätter nu lite på det här med allmänna prästadömet. Och tar in den här bilden av kroppen, församlingen som en kropp, Kristuskropp. Där bidrar alla med olika gåvor, nådegåvor. I Efesierbrevet så talas mycket om det här. Församlingen är Kristi kropp. Kroppen är en. Och vi är varandras lemmar. Alltså vi är kroppsdelar i kroppen. Och vi är inte, liksom, vi är inte isolerade och bara för oss själva. Utan varje del i människokroppen hör ihop och liksom hör till en annan del. Och vi är varandras lemmar, skriver aposteln Paulus där i Efesierbrevet 4:25 bland annat. Lägg därför bort lögnen och tala sanning med varandra. Vi är ju varandras lemmar. Så där används det här som en motivering, som en drivkraft till att vi ska leva i sanning med varandra. Grips ni av vrede så synda inte, låt inte solen gå ner över i vrede och så vidare. För vi hör ju ihop, så därför ska vi leva heligt och tjäna varandra. Det heliga ska fullgöra sin tjänst att bygga upp Kristi kropp. Vi ska fullgöra vår tjänst. Alla bidrar. I likaså kapitel 4, vers 16, som vi redan läste, av Kristus fogas hela kroppen samman och hålls ihop genom det stöd som varje led ger. Alltså varje kristen individ ger sitt stöd och hjälper till så att kroppen hålls samman. Med den kraft som är fördelad åt varje enskild del. Så får kroppen sin tillväxt och bygger upp sig själv i kärlek. Alltså man kan inte välja att ska man ta del av det här eller inte. Utan varje led, varje enskild del är med och bygger upp kroppen, Kristuskroppen. Väldigt starkt uttryckt här av aposteln Paulus. Och så är det också i Korinthierbrevet, kapitel 12, som talar om nådegåvorna. Citerade bara nu några verser, vers 7. Men hos var och en uppenbarar sig anden så att det blir till nytta. Till nytta givetvis för församlingen. Till var och en, hos var och en. Och i vers 11. Men allt detta verkar en och samma ande som efter sin vilja fördelar sina gåvor åt var och en. Alla kristna har gåvor och får nådegåvor för att användas i den kristna församlingen så att det blir till nytta och församlingen till uppbyggelse. Ty liksom kroppen är en och har många lemmar, men kroppens alla lemmar och det är många utgör en kropp, så är det också med Kristus. I en ande har vi alla blivit döpta för att höra till en kropp, vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria, och alla har vi fått en och samma ande utgjuten över oss. Kroppen består ju inte av en enda lem utan av många. Jag fortsätter läsa här i 1 Korinthierbrevet 12. Ty liksom kroppen är en, ursäkta, det var där jag läste ur 1 Korinthierbrevet 12.
Och sen fortsätter Paulus, och det är ganska lång text och jag har inte hela texten här. Men där sägs då två saker i huvudsak. Att ingen ska se ner på sig själv. Och jag citerar från vers 15. Om foten sa det, eftersom jag inte är hand, hör jag inte till kroppen, så hör den ändå till kroppen. Så ingen får se ner på sig själv. Och ingen får heller se ner på någon annan. Jag citerar. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Utan alla är viktiga, var och en behövs. Och så konkluderar Paulus. Men nu har Gud satt lemmarna i kroppen, var och en av dem som han har velat. Och det här är en väldigt viktig utgångspunkt. Konkret. För dig och mig. Om vi tänker på den församling dit du hör. Eller bönhusgemenskap. Eller ja. Vi har där vi bor och där vi är verksamma. Vi kan inte själva välja vem vi är satta att tjäna. Vem vi är satta att älska. Utan det är Gud som har satt lemmarna i kroppen. Gud har fogat samman just de människor som finns där du bor. Också de som du inte riktigt kommer överens med och drar jämt med. Och de som vi har runt omkring oss, i församling och i bönehus. Vi får då tänka att det här har Gud sänt hit. Och det här kallar Gud mig att älska. En utgivande kärlek. Han har tänkt att jag ska tjäna dem. Och han vill att jag ska tjäna dem. Och det är vi som ska bygga upp den här Kristuskroppen. Och förebilden är Jesus själv, han som kom inte för att bli betjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Jag ska inte gå in på de här nådegåvorna, för det är många och det finns listor på dem i det här i Nya Testamentet. Jag tror inte att de här listorna är på något sätt heltäckande, utan det är mera exempel. De här nådegåvorna är såna att de inte behöver synas. Och det är inte så stor skillnad, ja, alltså, hur ska jag säga, Gud ger de gåvor som han ser att behövs. Och alla de här gåvorna av Gud, och vi behöver inte stoltsera med dem och inte jämföra dem med varandra på något sätt. Inte heller jaga efter vissa upplevelser med hjälp av de här gåvorna. Och vi kan tänka på apostelgärningarna där nådegåvorna används flitigt, för Guds rike växer kraftigt i apostelgärningarna. Men det nämns inte en endaste gången en nådegåva, liksom uttryckligen. Så behöver inte synas. Det viktiga är att det här verket sker. Att Guds rike byggs upp och växer. Och huvudsyftet är att Guds ande vill förhärliga den korsfästa uppståndne Kristus. Och det syftar också just de här nådegåvornas användning till. Och när de här gåvorna används i förkunnelse, i det här profetiska tal, i tjänande, i gåvogivande, i hjälpande, i ledande, i styr och ledar, i allt, så gäller att det ska prövas. Allt ska prövas. Två eller tre profeter ska tala och de andra i församlingen ska pröva det som sägs. Släck inte anden, förakta inte profetior, men pröva allt, uppmanas också skriften. Mina älskade, tro inte alla andar, utan pröva andan om de kommer från Gud. Det är viktigt, för också Satan och Antikrist verkar tecken och under i sitt försök att bedra människor. Vi ska pröva med Bibeln, vi ska pröva med trosbekännelsen och med frukten, med livet hos den som förkunnar eller profeterar. Vikten av att pröva det är viktigt att pröva. Så jag ska strax sluta här, och det här är den sista texten jag har. Paulus frågar då när det gäller församlingsgudstjänsten i 1 Korinthierbrevet 14, så frågar Paulus: hur ska det då vara, bröder? Jo, när ni samlas har var och en något att ge. En salm, en undervisning, en uppenbarelse, ett tungotal och en uttydning. Låt allt bli till uppbyggelse. Om någon talar tungomål får två eller högst tre tala, en i sänder och någon ska uttyda. Finns det ingen som uttyder, ska tungomålstalaren vara tyst i församlingen och istället tala för sig själv och för Gud. Två eller tre profeter ska tala och de andra ska pröva det som sägs.
Men om någon annan som sitter där får en uppenbarelse, ska den första vara tyst. Ni kan alla profetera, en i sänder, så att alla blir undervisade och alla blir uppmuntrade. Och profeternas andar underordnar sig profeterna. För Gud är inte oordningens Gud, utan fridens. Och det här, så här mycket av den här texten rymdes med här på den här sliden. Och här så är betoningen på att vi, det är inte bara präst och kantor som firar gudstjänst, utan eller så, utan alla, var och en har något att ge. Då vi samlas till gudstjänst, vi samlas till möte i bönehuset. Vi är alla med och bidrar med vår psalmsång eller Sions harpasång eller med undervisning, med att vi kan dela vad Gud har gjort med oss. Vi kan uppmuntra varandra i samtal, vi kan skäla varandra, vi kan be för varandra och på olika sätt bidra. Gud har gett oss alla uppgifter att tjäna med. Så till sist vill jag lämna oss med en bön, ett sånt där exempelbön. Vi kunde be så här: Gud, led mig till de arbetsuppgifter som du vill att jag ska ha i församlingen eller i bönehuset. Led mig till de arbetsuppgifter som du vill att jag ska ha i församlingen, i bönehuset, i Guds rike, på missionsfälten, i evangelieföreningen eller var du är verksam. Och vi kan fortsätta. Och ge mig den utrustning du ser att jag behöver till de uppgifterna. Och det här kan vi be tillsammans. Ja, käre himmelske far, tack för att du har gett oss församlingen, Kristi kropp, Kristi byggnad, en världsvid familj. Och vi ber att du ska leda oss var och en in i de uppgifter som du har förberett för oss. Det kan vara olika tider, i olika livssituationer, på olika orter var vi bor och verkar och jobbar. Led oss in i de uppgifterna som du vill att vi ska ha. Och ge mig den rustning, den utrustning, de gåvor, den kärlek, den uthållighet som vi behöver för att tjäna just där. Och så tillsammans ära dig och verka för att evangeliet om Kristus ska nå ut över hela vår jord. Kom, Herre Jesus, snart och hämta oss hem till din eviga härlighet. Jesu namn.